Det är dags för en glasbox-video igen. Jag hämtar den i onsdags, tror jag. Så jag tycker vi sätter igång. Ja, strunt i den här vinterbäddasängen. Men det får vara ändå. Här är glasmägen. Och sen vanlig svart och vanlig rosa. Det luktar verkligen starkt här inne ändå, när jag tittar lite snabbt förut. Så ser det ut. Ska vi se. Och lite sönder. Han fick den här dingo på My Muesli, som man brukar få ibland. Först är det den här. Jag har hört att det var många som fick trasig sån här mascara. Det är Manakanda Beauty, om man uttalar det. Step 3. Sätt ögonen i fokus. Den adderar längd, volym och power till dina fransar. Den unika speciell design borsten, den är timglasform och greppar tag i varenda frans. Den är klumpfri och applicerar resultat varenda vara längre. Applicera flera lager för en dramatisk look. Och den kostar originalt 265 ml grann, tror jag det här. Tre steg för att man ska ju jetlag. Ja, det är team. Så jag var tvungen att titta om den var hel, och det var den. Så ser den ut. Luktar lite starkt dock, så vi får hoppas att den är bra. Men sådana starka brukar ju inte. Oj, en av två saker. Jag har fått något från det märket förut, något sådär powder tror jag var någon. Sen är det minus 417. Den är, njut av den väldoftade veganska body lotion, men ynglande, som ger dig ny näring åt dina hud. Den är smälter omedelbart in och appliceras snabbt med en känsla av mjuk och silkens hud. Den återfuktande näringsriken krämen, perfekt att använda vintertid. Den kostar 210 kronor, 350 ml. Oj, det är 50 ml. Luktar verkligen, jag tror att det är den här som luktar lite starkt. Den här. Noabai. Vet inte om man tar, det är en hårmask i alla fall. Den är en behandling som ger dig näring och styrka, och ditt hår och hårbotten noggrant utvalda oljor och vårdande ingredienser. Använd en gång i veckan för efter schamponera och låt den verka i 5-10 minuter. Och det känns mjukare och friskare och mer hanterbart och långvarig skydd, vegansk och country-free. Och den kostar 130 och 250 ml, och det här är 50 ml. Den här luktar också, oj, nu blir det läppstift. Den luktar ganska starkt den också, tror jag. Jag vet inte. Jag ska prova det sen, tror jag. För jag vill inte öppna upp dem. Men. Sen är det, nej, Wonder Beauty. Som visar man hur man gör. Det är en glammig gold eye mask. Ger din blick extra power med denna guldglänsande mask, omedelbart fräscht och ögonområde. Återfuktar huden och mörka ringar samt puffighet. Placera den lyxiga masken på ren norrhud under ögonen. Låt den verka 10-15 minuter. Klappa försiktigt in klammande serum i huden. Den kostar 44 kronor styck. Ett par står att det här är. Och det här då. Luktar ganska
fräsch och ganska stark men ändå fräsch. Det är en fotsalva. Visa din vinterfötter till extra omsorg. Den här mjukgör fotsalva för torra, nariga fötter. En hög halt av fuktgivande och skydd och uttorkning och samtidigt som salvan mjukgör. Efter på hälsbrickor och fårhornen smör in den dagligen. Njut av naturliga smidiga fötter. Pedicure tror jag märket heter. Och så här står det. Smör in varje dag på rena fötter och massera varsamt i salvan hud. Tills den applicerar helt var extra noggranna områden för hornarna där. Mm. Spännande. Den luktar så här. Inte så här stark men så här. Så det är lite så här starkt som det ska kännas. Eller luktas när det känns så här att, som att det ska hjälpa liksom. Jag vet inte hur man ska uttala. Den känns väldigt så här smutsig här dock. Ja, det var allt. Det var tomt. Så att, oj. Så lite spännande saker fanns det i alla fall. Ja, det var allt denna gång. Vi hoppas ni tyckte om videon så hörs vi nästa. Hejdå!